Tjena allihop och varmt välkomna till en ny video här på kanalen. Vi öppnade en jäkla massa paket häromdagen och vi packade två stycken Foot Birthday-kort. Amen. Vi fick även en jäkla massa walkout, så att, det var en riktigt dunder pack opening. Jag hoppas verkligen att ni kommer gilla den här videon. Och gör det där, så släng gärna en tumme upp och glöm inte heller att prenumerera och slå på ringklockan. Det uppskattas väldigt, väldigt mycket. Och har ni packat någonting bra nu de här senaste dagarna? Har ni packat någon Foot Birthday? Så kan ni väl lämna en liten kommentar här nere i kommentarsfältet. Men vi hoppar in i videon, tycker jag. Ja, vi har alltså 31 paket att öppna. 45k coins får vi och så får vi även två spelarval. Ett av fyra spelare. Vi kör. Då är vi det första. Vi får Patrik i första spelarvalet. Vilka har vi ens ute? Det är inte hela världen. Vi kör. Spelarval. Vi får Patrik igen. Inte bra. Inte bra alls. Milinovski. Killar, vi kommer göra den här också. Vi kommer göra 25. Vi tar och gör den här, killar. Vi tar och gör den här. Bara för er skull. Vi kör ett 81 plus också här. We go. 32 paket har vi då alltså att öppna. Vi har rätt så mycket bra paket. Vi har rätt så mycket skitpaket. Vi har några riktigt sjuka paket där i bak. Vi börjar. Djurpaket premium börjar vi med då. Kan vi få en Foot Birthday idag? Det är det som är frågan. Det är det som är frågan. Vi börjar med en Galeno. Galen kille. Litet guldspelpaket. Sällsynt. Kan vi få något bra här? Va? Kolla nu, killar. Titta här, killar. Vi får Son. Vi får Jung, min son. Det är bra. Det är godkänt. Det är walkout. Vad fina han är i realtröjan. Alla Madrid. Vi får en sån som vi kan sälja. Vilket är riktigt nice. Han går för ungefär 40-45k. Mycket bra. Paket med blandade sällsynta spelare. 4 guld. 12 sällsynta. Vi får en till walkout. Det är en inform. Nej, jag tänkte, men han finns ju inte ute, såklart. Men jag tänkte fel. Gud vad vi tänkte där. Forward. forward ifrån Portugal. Walkout. Vi kör i sista två sällsynta guldspelare. Vi kör. Det är en board. Det är en bird. Semedo. Pereira, 84 va? 85 till och med, men det är grymt. Det är mycket bra faktiskt. Perfekt till SPCs. Ricardo Pereira får vi alltså. Grymt. Vi fortsätter bara, mölja på. Sällsynt elektronspelarpaket. Jag tror det var Ronaldo vi fick ett sån här. Chris, CR7. Men vi fortsätter. Vi drar på med lite boards. Spanjor. Koke. Nej, Parejo. Ja, men det är bra. 85a. En 85a Parejo. Vi fyller på klubben med lite boards. Eller med lite fodders. Sällsynt. Electrum spelar paket. Vi fortsätter med boardsen. Det är jättefint att se. Patricio. Ja, det är en 84 va? 84 Patricio. Ja, men de levererar de här paketen än så länge. De levererar. Titta där. Jesus Navas. Rui Patricio. Rapp. Och Beimo. Han skickar vi. Vi skickar honom. Absolut. Inga Malmö-spelare i vår klubb. Det går inte. Vi får Sardinen också. Sardella. Vi ska försöka få en jäkel här nu. Vi har 15 paket kvar. Spela paket. Guld premium. Smacke bang. Kom igen. Vi får en board. En walkout menar jag. Vi får Hazard. Vi får Edens lustgård. Fisk. Fan vad nice. Eden. Ha? Eden. Det blev näst bästa vi kunde få. Efter att titta där. Ja, men vad är det för pack? Nej, för fasen. Ut ur min klubb.
Töjv. Piqué Hazard. Ja, vilket paket. Vi måste kriga på. Vi går på megapaketen nu då, mina damer och herrar. Vi har fått vår fjärde! Vår fjärde walkout! Who's this? Sancho? Ja, men alltså, hur mycket walkouts får vi idag, killar? Hur mycket walkouts får vi? Vad sjukt! Vi får Sancho. Det är, ja, vilka belöningar ens? Eller vilka paket ens? Vi måste få en foot birthday idag. Det finns inget annat. Finns inget annat. Castils. Det är inte riktigt en foot birthday, men det är på god väg. Det är på god väg. Ett till megapaket. Kom igen nu då. Nej! Chiellini i alla fall då. Nej! Bonucci. Bonucci. Ja, men det är 85 i alla fall. Men det är ingen walkout. Det är en fake walkout. We don't like fakes. We don't like fake one. Sista vanliga megapaketet. Avslutar vi med ett bra megapaket eller? Ja, det är okej. Den är in form. Wedne. Derrier. Balbo. Gammabell. Titta där, två stycken får vi. Sjukt. Det är faktiskt riktigt galet. Sällsynt megapaket. Är det 55K-paket där eller? Det är bra paket ändå. Helt okej. Det är en walkout. Det är en inform i alla fall. Vem är det här? Nej, Leibold får vi alltså. Ja, men det är en walkout i alla fall. Leibold. Det här kortet ser riktigt bra ut. Nästan skjulligt glöb. Lite dåligt skott bara. Det är ett bra supersub, sådär. Slänga in på mitten. Labeled. Sista paketen är killar. 7 paket kvar. Sällsynt megapaket. Kom igen nu då. Det är en walkout. Nej, det är vanlig. Jag trodde det var Messi! Jag vill inte. Vi får gå med sig i alla fall. Vi får en walkout. Jag har fått många walkouts. Får Kunja också. Det är bra killar. Kom igen nu. Ett sällsynt megapaket. Sista sällsynta megapaket. Avsluta med en walkout här då. Kom igen nu. Vad är det här? Vi får den! Va? Det var ingen walkout. Vi får den! Det är ju en skit, men alltså, vi får den. Ja, men vad nice. Va? Va? Det är godkänt. Jag tänkte gröna flares, vad är det som händer? Så bara, foot birthday, vi får Simon. Vamos, carajo. Vi får även Walker, han är untradeable. Vad går han för? Där har vi någon som säljer coins. 350k, vi hörs. Annars går han för... han går för en 60k. Det är bra. Sen får vi även Walker. Bullet. Försöker sälja Bullet. Lycka till. 3 paket kvar nu, killar. Just paket Elite. Kom igen nu då. Det är inte sant! Det är inte sant! Vi packar det till! Vi packar en till! Va? Vad är det som händer? Vi packar vår andra foot birthday. Vad sjukt! Och vi vann Debik också. Han är untradeable, tyvärr. 25 gånger 81 plus. Kom igen nu. Ja då, kom igen. Det är vanlig. Det är Mané. Nej, det är inte. Det är Koulibaly. Han dog också. Vad händer? Alla ligger ner. Vi får Koulibaly från 88 rated i vårt 81+. Kan vi få något mer?
Kan vi få något mer? En jäkla massa 83er. En 84. Sen är resten skit alltså. Jaja. Jaja, vi byter ut de här. Så har vi ett paket kvar. 10 gånger 83 plus. Det är nu det gäller. Vi har fått 2 putt-burpties idag. Kan det bli en tredje med det här paket? Kan vi i alla fall avsluta med en riktig bang? Det är det som är frågan. Kom igen nu! Kom igen nu killar! Ah, vi får Hazard igen. Vi får Hazard igen. Vi har redan packat Hazard. Vi har redan packat Hazard. Jag tror att båda är untradeable. Ah, nu måste vi ändå vara nöjda med. Men jag tror att vi har honom. Jajamän. Men som tur var killar så var det det sista paketet. Så vi kan behålla honom och sen slänger vi in honom i en SPC. Det blir dunder. Det här är alltså vårt 10x83 paket. Di Maria, Da Silva, Guerreiro, Bale, Modini, Paulinho, Moreno, Lopez, Acuña och Hazard. Det är ett okej paket ändå kan jag väl tycka. Eller? Det är inget dunder. Det är inget dunder men. Har vi alltså packat. Vi packade en jäkla massa walkouts idag faktiskt. Det gjorde vi. Så att, och så packar vi också 2 foot birthdays, Simon och Huang Ki-chan. Sen måste vi ändå vara nöjda med. Vi packade de där 2 som vi sa att vi skulle packa 2 foot, eller att vi skulle packa. Vi sa att vi skulle packa en foot birthday och det gjorde vi. Vi packade 2 och det är riktigt nice. Riktigt nice.